Hej. Vi som håller på med ruttwebben har haft en tanke på hur vi skulle kunna göra den ännu lättare att använda. Och framförallt då kring kartorna. Och här tänkte jag gå igenom hur det nya upplägget ser ut. Och vi är ute efter input från er. Är det här bra? Har vi tänkt fel? Har ni någon bättre idé? Hur ska vi göra så att det blir så bra som möjligt? Och tanken är då på kartorna. Det är Jönköping vi har valt som ett testområde med den nya kartan. Mitt förslag är att man testar via webben och kommer fram till kartan. Och jag skulle också säga att varför inte använda helskärm så blir det lättare att jobba med kartan. Här har vi den rutterna som är i Jönköping. Och man kan ju som gå runt och titta, få lite mer information om dem. Mer än de hade tidigare, lite kort beskrivning och så länken självklart. Men man kan också filtrera. Och då är det så att vi har gjort lagren efter hur långa de är, precis som det är i tabellerna. Så att om du säger att jag vill bara se de som är över 15, då är det den. Eller jag vill se även de som är mellan 110 och 150. Eller jag vill se även de här. Så kan man välja vilka lag man vill se. Och man kan också göra så att man gör så här. Vi trycker på Browse Data och då får du upp en lista här med alla lager som svarar mot det du har valt. Och sen kan man då hoppa runt direkt till de här olika. Vad då är Gränna, Habo Norra och få dem på det sättet. Men du kan också filtrera. Då säger jag att jag vill titta på säg Gränna till exempel. Då skriver jag Gränna och då hittar jag den som svarar mot den. Och när jag vill ge in till rutten så har jag en tillgänglig precis som vanligt. Så såg det ut. Så har ni några tankar, synpunkter på det, tar vi jättegärna emot dem. Tack ska ni ha.